Welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with Jad Göran, artist, 103 years old, and my mother. Idag är det midsommardagen. Ja. Hur känns det? Det känns som en dag efter en så trevlig dag vi hade igår. Så det känns så fullt. Igår var en sån här dag när tiden liksom... Det kändes som att tiden både stod still och inte fanns och gick fort. Och det är lite intressant det där med tid. Ja, det kan man verkligen tänka på många sätt. För vi satte oss ner på klockan 1 och helt plötsligt var klockan 6. Ja, så är det med riktiga vänner där tiden bara försvinner. Ja, och jag tänker, jag lyssnar på ett program som heter Myter och mysterier, en podd. Och i det sista avsnittet så pratar de just om olika förståelse av tid, att det finns en kosmisk tid. Alltså, det kan man tänka som att man följer med månen och solen och att man är medveten om den lite större tiden. Och sen så finns det ju en klocktid. Vi lever ju väldigt mycket efter klocktid idag i vårt samhälle. Och sen kallar de det för en existentiell tid. Men det är väl också skillnaden mellan det som kallas för Kronos och Kairos tid. Kronos är ju klocktiden, men Kairos är den här tiden, den här existentiella tiden som vi lever i, som kan gå jättefort. Och ibland kan vi ju känna att vi har varit väldigt inne i något en dag. Och så känns det som att det har gått flera veckor fast det bara har gått en dag. Så upplevelse av tid är verkligen olika. Ja, det känner man verkligen igen det här du säger. Men då tänker jag så här, du som har levt ett helt liv ganska mycket utanför klocktiden. Ja, så målar och så här, då har jag liksom haft en häggtid och en blåsipstid och en ängens tid där det gäller att passa på, för snart är det ett helt år till nästa gång, eftersom jag hade mina motiv ute i naturen och ute bland blommorna. Så att det var ju en väldigt bestämd tid för mig. För när jag kom ihåg klocktid, det var ju skoltiden. Då var det, man skulle passa bussen på morgonen och hem. Och då var det verkligen klocktid och alla timmar man skulle passa. Men sen har ju jag aldrig varit anställd mer än att jag har praktikplatser och så. Men, så att... Jag tänker de flesta människor lever ju ett liv som är väldigt inrutat efter klockan. Ja, och vad gör man? Men det blir... Och vad gör det med en? Och vad gör det med ens upplevelse av mening och liv? Ja visst, det påverkar säkert mer än man tror. Att jaga tiden. Men när du har levt ett liv där du har kunnat styra helt själv? Jag har ju inte tänkt på vad det gör mig, men efteråt så kan jag ju se att man har ju sina olika tider, men man kan ändå passa tid i lugn och ro när man inte har något sånt där väldigt tider att passa.
Så kan det vara så att det ger en vad ska jag säga, en överensstämmelse mellan ens inre rytm och... Ja, jag tycker det är Den övriga lättare rytmen. att ha den överensstämmelsen när man bestämmer över sig själv när man ska måla. Och när det är ingen annan som har satt den där tiden, utan det är jag själv. Och det kan jag tänka mig att då blir det mer harmoniskt med mig själv. Kan det finnas någonting som är svårt med att leva så då, i det här samhället? Att man får ta sig själv i kragen ibland. För man kan ju falla ner i att man inte riktigt har lust. Eller man kan vara nedstämd, eller det kan vara någonting som är i vägen. Så att det blir ju sådana hinder för att göra det man vill eller att följa den här sina utsatta tider. Men nu går vi ju snart in i semestertid. Jag längtar ju efter det. Det ska bli skönt att få leva utan den där klocktiden ett tag. Så det är ju en slags befrielse. Så det gäller ju verkligen att ta vara på det där, tror jag. Och lyssna. Ja, jag ser ju hur du tidigt iväg och vilken egentligen stressad och vilken arbetstid du har. Och men du har ju orken och lusten att arbeta. Och du har ett spännande arbete. Ja, men jag tror också att det handlar om att försöka hitta den där sitt eget levande jag i det där systemet, för annars går det inte. Och det har att göra med denna alltså de man är, sina kollegor och vilket utrymme man själv får liksom. Annars skulle det vara alldeles för svårt, tror jag, för mig att orka. Jag önskar alla som nu får ferie att man går in i sin... att man försöker hålla sig levande och lyssnande. Och bara vara. Men då kanske vi stannar där nu. Ja, det är intressant att tänka på den här tidskänslan och det vad vi säger nu. Ja, man behöver ju vara lite medveten om att man lever i en större kontext, i en större cykler. Och sen har man sin egen kroppsliga sina egna cykler, och att man också hela tiden måste förhålla sig till den här tiden som vi mäter och som ju egentligen kanske inte går att mäta. Så. Ja, för jag tänker att vi talar om så går det ju ut på det här. Att hitta vårt plats i livet så att vi gör det så bra som möjligt medan vi finns. Ja, för det kanske är så att vår mening här, det är att vi ska bli klokare. Ja, jag undrar hur kloka jag har blivit, Annika. Ja, det tycker jag. Jo, men jag känner att livet har lärt mig, inte minst mina barn, har lärt mig vidare och till förståelse och förbättring. Okej. Ja, då får vi ha en fin midsommardag idag. Det får vi ha. Ja. Okay. Thank you for listening to us, and hope you will be back next week. Okay. Bye. Bye.